vi står här i Shark Games monter. Här framför mig har vi Wolverines senaste skapelser. Airsoft News rapportering från IVR 2016 presenteras i samarbete med Wise Guy, Röda Stjärnan, Airstrike och Frysen Airsoft. Heter Bolt och ni kan nog gissa på vad det är. Den ska sitta i en VSR 10 liknande. This is the new one. Och vad du ser här, så går den ut här. Fungerar så, du drar i manöverhandtaget, den dras framåt, laddas med luft, lägger ställer tillbaka den, trycker av. Inuti den här så är det en on-off-knapp mer eller mindre, så det är deras vanliga system. Vi kan se deras solenoid här längre bak, jag vet inte vad det svenska namnet är. Och däremellan så händer allting inuti. Kräver ingen FCU. Men on-off-knappen är fortfarande elektrisk. Mer än detta ska vi få även titta på Rave CO2-stock. Can I just use it? Yeah. Thank you. Som det ser ut som en helt vanlig stock, förutom att det är mil-spec-tub som sedan rymmer CO2. Så man stoppar bara ner den här. Trycker till den här, vrider till så den bara fastnar. Den här kommer vara inställbar för varje CO2-patron. Så att när du klickar den här sista, då är den, har du punkterat själva CO2-kapsylen. Och så är systemet luftsatt fast med kolsyra. Inuti det här så händer ju allting. Det finns regulatorer här inne. Genom de här två hålen så ska du kunna ställa in i saken och allt sånt här. Kan fungera med system som även har en vanlig slang ut ur greppet för att kunna använda vapnet som vanligt. Båda dessa produkter har kommit till sommaren. Airsoft.news rapportering från IVR 2016 presenteras i samarbete med Wise Guy, Röda Stjärnan, Airstrike och Frysen Airsoft.